Nej men tjena! Välkommen till Förintelseförsamlingens podcast! Förintelse? Här har vi självaste hatpastorn! Och vem har vi inte annat? Dödskommendanten! Ja, du vet, hatpastorn, han har ju varit iväg och kollat på lite plattor som han ska redovisa senare. Och dödskommendanten har minsann varit och gjort lite spaning på stan! Tänk vilken jävla mordom om vi hade varit en sån podcast. Den här jävla podcasten som han... Björn Larsson. Ja, Björn Larsson. Men jävla fitta. Han skulle jag vilja fan... Björn Larsson, din jävla... Han ska fan... Ja, fattar du det? Hör du det, Björn Larsson? Ja. Du ska få se på en jävla... jävla mordbrand. Ja. Nej, på ditt jävla... Nej, fy fan... Det första bandet som jag mailade och dödshotade från min hotmailadress var Luna Rain från USA. Och det var ett jävla skitgäng nu. Jag är rätt lugn och besked av mig i vanliga fall. Men när man satt i datasalen på skolan och kokade bara. Jo, det var man ju, kom ihåg, jag brukade hänga med Vidda och sitta och hota folk när man var inne på exilen. Och så att du skrev allt möjligt. Finns ju några intervjuer som guppar runt någonstans som jag och Wrather svarar på för Citerian när vi dödshotar Aternus. Ja, det var det min då. Det har varit jävla dålig stämning. Jag har kommit i band och gillar inte. Ja, nej, då hade jag snackat skit om Citerian i någon intervju. Sa någonting småsyligt om bandet och vi bara, du vet, för fan, om Aternus sätter sin jävla fot inom den svenska gränsen, då är det slut. Ja. Det står jag för fortfarande. Ja, det är inte mer än rätt. Hon är Morrigan som spelade synt. Hon spelade bas. Hon spelade bas. Hon var ganska snugg. Mm. Hon bara försvann spårlöst. Ja, men precis. Hon spelade ju piano på tredje Obtain Enslavement. Och sen så var väl sagan... Hon gjorde omslag också. Hon gjorde Beyond the Wandering Moon-omslaget. Och Alone Walking med Hades. Ja, av alla jävla omslag. Nej, men jag kollade upp något på MySpace för typ en 10-15 år sedan. I alla fall det kan ha varit. Hon håller väl på i någon sån här rockman eller någonting. Mm. Har ni haft någon sån här riktig bandfade med någon? Med? Jo. Alltså det finns väl ingen band som man inte har pratat skit om, så är det. Ja. Men det hör ju... Hör ju till. Det hör ju till, men riktig fade. Det närmaste var väl mitt gamla band 98. När replokalen bredvid så repade Bure Bödel och sitt band. Jaha, ja. Då var det lite fade emellan. Vilket band var du spelade med då? Mendes. Mendes? DJ Mendes? DJ Mendes var det. Och vad fan var det Bure Bödels band hette? Det var... Inte kan de heta Defensor? Defensor? Eller var det Timrå-gänget? Nej, det var Decepticons som var från Timrå. Jag tror fan de hette Defensor. Det var ju Pierre, vad heter det, Mats och en till kille som hette Pierre som spelade trummen. Men var det inte fade med Werewolf från Satanic Warmaster också? Eller kanske bara var det så? Nej, det var bara vanligt skiv. Han skulle ju hålla lite lektion då hur man skulle ju ha en karriär. Mm. I know what I'm talking about because I sold 20,000 copies. Och mitt svar på det var, oh, so your mother has bought one of each release. Ja, han har ju för övrigt släppt... alltså, du har ju inte fel. Nej, det är jävligt lätt att vara malle och säga att man har sålt 20 000 ex när man har släppt minst vid den tiden 100 skivor. Ja, Nunslaughter, de behöver ju bara sälja 2 ex utav varje och de är ju en av USAs mest sålda artister. Men på tal om Satanic Warmaster, jag såg ju att de har släppt Off the Night instrumental version. Karaoke-versionen, ja. Det kommer säkert bli riktigt stor skäl. Jag har aldrig hört bandet i fråga faktiskt. Nej, Satanic Warmaster ibland grimmar till, men det är så här band fast det, som jag inte har riktigt. Ja, men alltså vänta nu, stoppa. Satanic Warmaster, vet du varför det glimrar till?
Det är därför att han har gjort så jävla mycket musik så att till sist så måste han göra en bra låt av misstag. Liksom. Det är ju lite det här 10 000 apor skriver Shakespeare. Och det är väl samma med Horna. Och Horna också sådana, för jag äger ingenting med Satanic Warmaster. Däremot så äger jag en jävla massa skivor med Horna och jag har ingen aning om hur, för jag har inte betalat för någon. Jag märker att jag har säkert sju släpp med Horna. Fan. Samma sak Vinterriket. Jag tror mycket av mitt Vinterrike kommer från mig. Ja. Det absolut sjukaste mötet, Christian, om du släpper ditt sign och flaggan och kommer in här, det är ju att Vinterriket-snubben, han var ju i Sundsvall. Ja, han var ju på någon sån här Stadsbergsfestival. Ja. Var det inte då vi spelade? Var det Midsign som spelade? Nej, det var när vi körde med Golbog då, kanske? Nej, det var inte då. Det var väl heter det? Det var väl TBV. Ja. Jag tror att jag bodde i Norge då. Ja. Och jag fick ett mess från pansaren. Du tror inte vad som har hänt. Nej, vad har hänt nu liksom hemma i Sverige? Vinterriket snubben uppe på någon gratisfestival. På Norra Berg. Jag kommer ihåg att det var Burefestivalen var ju belägen där ett år. Ja, fast det var inte. Eon spelade, minns jag. För det var ju en dag det var lite hårdare band och så typ på lördagen så var det typ så här lokala rock- och popband och Vinterrikes snubben var väl där på lördagen. Ja, det var det. Så vad fan han gjorde så? Han hade väl kunnat höra av sig till någon? Ja, alltså, han hörde ju av sig till mig. Helt plötsligt plingade ju till sig i någon död så här, messenger liksom. Jag har inte pratat med honom på typ 10 år och så bara, tjena, jag är i Sundsvall och bor i en stugby. Det är en stor festival här alldeles intill. Har du lust att träffas och ses liksom? Ja, absolut. Det är klart som fan man vill träffa Vinterrikets snubben. Ja, fan, hade inte jag varit i Norge då, så hade jag varit där. Hade du vetat om det så skulle du ha åkt hit. Ja, faktiskt. Ja, man har gjort en del makalösa felbeslut. Ungefär som när jag inte följde med Asagram när de körde med Countess. Det grämer jag mig fan för. Ja. För liksom när ni rapporterar att Countess inte var bra den kvällen, det är accepterat. Nej, du tror att det är jag som försöker liksom downplaya. Få ner honom. Ja, gud signa här Warlock alltså. Ja. Och att du inte har börjat spela i Countess. Ja, det är ju bara en tidsfråga så gör jag så. För det finns ju alltid en liten lucka att fylla där. De verkar ju ha lite problem med medlemmar. Jag tror inte att hon... Stor ruljans utav trummisar. Trummisar, jag tror att hon häxa som spelar synt tror jag inte för långvarig. Nej, häxa, hon kommer ju med största sannolikhet hamna i Asagram förr eller senare. Jag har bara på kände. Har du hunnit läsa den här Encyclopedia of Dutch Black Metal? Jag har bläddrat lite i den. Det är fan helt otroligt hur man satt ihop den där boken. Alltså, jag trodde inte att det var en bok till att börja med. Jag förstod inte hur man skulle få ihop något sånt när Melektaus nämnde den. Naturligtvis så känner ju Necrophilia han som har gjort boken. Men det är ju så jag håller. Alla känner ju alla i det jävla landet liksom. Oh. För den är ju ändå relativt tjock. För när jag fick höra ny sån, när du berättade att ja, det här är som en pizzameny. Liksom. Ja, det är som så ett tvåsidigt blad. Ja, nej, men det är... Ja, det finns ju jävligt mycket bra holländsk black metal. Fast gör det liksom. Det är det som är liksom. De kunde ju aldrig spela, men de hade ju bra... Någonting som de körde hårt med på hållarna, det var mycket att det ska vara perverst. Ja, men det är Apator till exempel. Han är ju inte black metal, så, men jag satt och läste hans gamla fanzin. Och det är jävligt perverterade grejer. Alltså. Det är, jag vet ju om att Mikael Luttinen är en stor vän av Apators musik och konst. Och alla var ju jävligt extrema i... Ja, det är mycket så att man ska ta kort med man bara någon skinnjacka på sig, inga byxor och sådana grejer. Bestial Summoning, det är väl inte så jättebra. Jag kommer ihåg att alla smädade mig för att jag hade ju den här vinylen The Dark War Has Begun. Ja. Jag köpte bara för att det var no fashion. Jag har ju snackat med The Unsane. Han var ju en rätt intressant karaktär. Han skrev Daimonium Aeternus-fanzinet som då var i
ja, det jag måste nog räkna det bland topp 10 alla tiders black metal fanzines. Okay. Bra innehållsmässigt, råa, onda intervjuer. Ja, de kände ju alla som var någonting att ha över hela världen. Liksom. Det var verkligen en knutpunkt för hela den tidiga black metal-rörelsen. Andy Melikthaus var ju med och skrev första numret då, till stor del. Eller det var mycket material som skulle vara med i hans fanzine som han överlämnade till Unsane. Men det sjuka är, jag pratade med Unsane nu då för boken jag håller på att arbeta på. Han intervjuades i egenskap av fanzine-redaktör och så. Han blev ju utfryst lite på grund av någon fejd med Varg Vikernes. Jaha, ja. Men Unsane, han var ju, han berättade för mig att han har ju hållit på jävligt mycket med kampsport eller med Ultimate Fighting. Typ. Och han har varit lärling under den här Bass Rutten. Okej. Okay. Jävla slagskämpe. Stor som fan. Och, intressant karaktär. Ja, min väg in i holländsk black metal är inte lika... Men den, jag vill fan på så att den var fan mer rough. Och det är Dane & Nickels, The Weeping of a Thousand Years. Och det är en tung... Jag tror han har varit med där faktiskt. Ja, han, Marco Kieren eller vad han heter, han var väl min bästa samman också här för mig. Kan inte du berätta lite om Dionysius, The Weeping of a Thousand Years? För det är ändå en skiva som har undkommit luppen, tycker jag. Ja, det enda jag gjort i skriven form angående den, det är det här när jag bryter ner den största hitten på skivan. Okej. Okay. Alltså, sekund för sekund vad som hände, men... Det var ju Dane & Nickels tredje skiva. Först är det väl den här Ark of Thought och sen är det väl The Silence of December här för mig. Och sen så kommer då The Weeping of a Thousand Years på Cacophonous. Och den här skivan kom i min ägo. För den marknadsfördes i Dolores-katalogen med The Perfect Mix Between Abruptum and Enslaved, A Killer. Wow. Och det här var ju en lugn. Och sen så köpte Linus Olsson den skivan som han försökte pracka på Aronsson. Och Aronsson fick på något sätt ta över den här skivan. Sen så var Aronsson hemma hos mig och lämnade kvar den. Och han har inte hämtat upp den här skivan på, det är ju snart 25 år. Och så mycket glädje, för det är liksom, skivan är 75 minuter lång, han spelar alla instrument själv förutom en kille som spelar synt. Och det, allt är bara en mardröm liksom. Oh. Han är en vampyr och hans fru dog för 300 år sedan och han kan inte dö så han grinar sig igenom 75 minuter. Oh. Otajt, han gråtsjunger, det är det som är. Exakt. Så vill jag minnas att omslaget, det är sådär, omslaget och logo som flyter ihop så det blir som omöjligt att se. En grön smet. Ja. Men loggan är snygg. Det är väl han Alex Krotagic, eller hur man uttalar som har ritat. Det är också hans Supernal Music Benighted Leam-snubben. Ja, han ja. Som fick för sig att en dag släppa en anti-Bob Geldof. Det är fan det bästa. Den skivan har jag. Vilket är fascinerande att jag säga. För jag var ju faktiskt tillfrågad. Var med på den där anti-Bob Geldof-plattan. Mm. Och det är alltså, tack gode gud att jag har en liten radar. För att inte ställa upp på de mest kalkonprojekten. Ja, det är fan det dummaste du har gjort. Attacka nej till Bob Geldof-skivan. Alltså, alltså när Heidenhammer fick se det där manifestet som det, han är också den enda som orkar läsa. Ja, det är, så här, det är som en halv novell med något manifest som ska försöka motivera den här anti-Bob Geldof-skivan. Och grejen är också den att ungefär 79% av de som någonsin skulle få sina händer, nej nu är jag för snäll, 89% av alla som skulle få sina händer på den här skivan skulle ju inte ha en aning om vem fan Bob Geldof är liksom. Nej, men eller, och vad han och hans livsgärning. Det är omslagskonsten gör en värd att äga. Ja, när den där 4 meters black metal snubben som kommer in i FN och bara slår näven i bordet. Och tecknat bone och tappa hatten i ren förskräckelse. Det där är mäktigt. Ja, du. Och sen, ja visst, om man förväxlar sin 40-årskris med ett politiskt uppvaknande så kanske man
jag får för sig att börja hata Bob Geldof. Alltså, i ett metal sammanhang, alltså, ska man sätta ihop en liten edgy samlingsskiva, kan man inte välja någon annan? För den är ju så här konstigt format också. Den, CD-asken är mycket större än vanlig CD. Så, för att den riktigt ska sticka ut. Ja, jag fick den här, det var Nattens Kalle Gioff som skickade upp den här skivan till mig. För han visste ju direkt att det här var ju någonting att sätta tänderna. Det är fan ren konst. Ja. Vilka är med? Alltså, shit, det här ska jag titta på omslaget där. 2007. Woods of Infinity är de enda som jag kommer ihåg. Ashes med Fimbulveter. Astrophaes. Benight Gleams. Bewitched, och då är det inte svenska Bewitched. Contra Indem Fatum. Det låter ju som en sån jävla kassett som du skulle ha haft fått skicka till dig, Christian. Ja, det Dark Ages. Dark Thule. Defiance. Der Stürmer. Såklart. Naturligtvis är Der Stürmer med. Ethereal Woods. Ethereal Woods låter som en del av en titel som någon låt som du och jag skulle ha fisat ihop på synt. Ja. The Eternal Dreams of the Ethereal Woods eller något sånt där. Mm. Faunisk, Forefather, Hammer, Kenas, Stalag, Tangrisnir, Tangrisniren, The Wizard, The Sire, Ulf Hetna, det var från Sovjet, håller jag på att säga. Ryssland, tror jag. White Hunter, Woods of Infinity. Ja, jag kan ju faktiskt nämna att jag var och hälsade på Ravenlord i Woods of Infinity här i höstas, eller vintras. Ja. 20 år sedan vi träffades senast. Kul att återse den jävla galningen. Jag var ju uppe i Umeå på en 40-årsfest för min gamla vän Svante, som har blivit något av Norrlands mer profilerade Dungeon-synt. Hans projekt är guld i både Fåntratt och Rymdborg. Okej, okay, ja. Han är en väldigt, väldigt speciell människa, och fan, all heder till det. Och han fyllde 40, så vi åkte upp och spelade då några band från Styggelse. Jag körde solospelning. Han spelade med sitt band Fåntratt. Sen var det Tyskertös och Galme från min label. Då. Och det var i Hampkärnstugan, som är en... för de som är insatta i Woods of Infinities kosmologi, de känner ju till Hampkärn då. Ja. Det är ju en stuga uppe i, ja, vad fan ska det likna det vid, typ Klissberget stugan. Det känns också som ett stormcenter av dålig stämning. Jag har en fråga. Vem var det som kom på uttrycket Dungeonsyn? För att, jag menar, det var ingen som refererade till Mortis musik som Dungeonsyn. Det är väl Dark Dungeon Music. Termen, det är inte många år sedan. Det var ju typ 5-6 år sedan. Max. För jag hade jag alltid kallat för Dark Ambient. Ja. Felaktigt, men... Det finns ju ingen genre av musik som har gått upp och kraschat hårdare än vad Dungeonsynten gjorde. Nej, det var en... starkt belossande. Man tycker liksom att man har stött på power electronics nördar, man har träffat på black metal nördar, man har träffat på rollspelsnördar, men alltså dungeonsynt nördarna de är fan med. För det som hände, det som gjorde att allting egentligen imploderade, det är att dungeonsynt som inte är spelad av någon som har någon koppling till black metal scenen, det är inte dungeonsynt för mig, utan då är det några jävla nördar bara som sitter. Och hela genren vart ju usurperad av sådana som inte har någon koppling till Black och den scenen. Jag minns Dungeonsynt-gruppen på Facebook. Jag minns när det här hade gått i mål och kraschat utav utmattning. Det var ju självklart då när någon hade postat en Vangelis-låt och sa det här är ju lite Dungeonsynt. Ja, Vangelis var ju Dungeonsynt, och sen...
Sen så vart det ju naturligtvis, som med allting annat så vart det ju väl problem när det kom in massa såhär Twitter-amerikaner och skulle försöka hitta nazister som spelar Dungeon Synth. Man tänker ju då liksom, vilken är den ultimata kassetten med Dungeons? Och det borde ju vara Mortis Demon. Men Mortis Demon, alltså visst är den Dungeons, det kan man väl säga. Men fy fan, det är hans sugigaste släpp alltså. Om man ser, om man inte räknar med de här era två skivorna liksom. Men fy fan, den Demon. Den är lång den. Ja, alltså det finns ju ett uttryck som vi använder oss av, det är ju suga på karamellerna. Den Demon. Det är bara en enda karamell i 45 minuter. Så att det är sjuka är att jag klarar inte av Dungeon Synth grejer. Jag kan sitta och lyssna på liksom minimalistkompositör Lamonte Young och sådana där som bara har en drönande ton genom en timme eller så. Men jag klarar fan inte av de där grejerna, för det är så smärtsamt att lyssna på. Jag förstår fan inte, jag har enorma mängder med elektronisk musik som är minimalistisk och så, men jag klarar fan inte av de där grejerna. Det känns så jävla efterblivet, och jag vet om att det är någonting man hade ratat. Ja, alltså problemet är riktigt Dungeon Synth slutas ju göra typ 97-95. Du vet, det var ju någon sån här black metal snubbe som hade ett band och så tänkte jag ska fan börja ploppa lite grann på synten. Och det är så det ska vara. Det är så det ska vara. Och sen så är en av anledningarna till att kraschade så jävla hårt där Dungeon Synth-prylen, det är ju det att det är ju som när folk ska försöka göra necroblack och då tror de att ja, men det ska ju vara dåligt. För det är att man står och blippar på någon jävla synt i 2 minuter och bara boop, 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 boop. För de här gamla grejerna där det är liksom det som kallas för liksom nekroljud, så det var ju i 99 fall av 100 folk som försökte få så bra ljud som möjligt. Ja, eller, men det blev inte bättre. Nej, det precis, det är så jag kassett. Det är så det ska vara, för går man in med det, för då blir det ju på Phil Anselmo Viking Crown nivå att man spelar in i en miljon studio och så lägger man effekter så att allting låter dåligt och då blir det ju fake. Dungeons & Prylen höll den i ett år? Knappt. Det var knappt ett år. Det kom, var helt fantastiskt, och sen alltså det, jag har aldrig varit med om en genre som har mördat sig själv så hårt alltså. Det gick fort. När Hades bytte namn till Hades Almighty och Jörn skulle flasha till det med lösnaglar, någon sån här jävla vampyrring och hitta på något nytt tecken när jag har corpse paint även på handen. Alla inkarnationer av Hades är ju egentligen helt värdelösa. Ja. Nu håller dödskommandanten på att bli utsparkad ur den här församlingen. Nej, men det är faktiskt så att nu kommer man med Alone Walking Demon här. Ja. Nej, men jag och Vidda, vi håller på att upptäckte extrem metall tillsammans. Ja. Och jag kommer ihåg att det var en av de tidiga demosarna som man beställde efter att ha läst Metal Zone. Det var den och Einherjer, tror jag, som i den här Jon. Ja, just det. Det var därför Niflheim fick sådana vingar också. Ja, där jag beställde den ifrån också. Det var ju liksom allt som stod recenserat där köpte man ju för sina surt fördärvade pengar. Och jag kommer ihåg nu, jag satt hemma hos Sverkers mamma i köket där och öppnade med stor förväntan brev, skickade kassettband och IRCs för att få den där. Det var väl
inte så jävla bra. Jag tror att ett av de största problemen, alltså 50%, det är liksom 50-50 på Agent Shall B-skivan. Man minns ju inte ton ifrån den. Nej. Det är så otroligt taffligt. Och, men det, 50, det var det jag skulle komma till. Det andra 50% är kanske... Vad är för jävla frisyr? Den sämsta bandbilden, ja, som någon... Den ser ut som en kokosnöt. Ja, det ser helt jävla den bandbilden... Gustav Vasa frisyr och så ser ut som en utmärglad jävla hårspundare. Ja. Alltså, det är men... sånt enormt stort hår. Ja. Liksom sett man tittar in i kameran också ger en så här lätt kromosomstörning. Liksom. Ja, den utstrålar inte en aura av studieskulder. Nej. Under. Han som har den ser ut som ett skärp med en spik. Man vet inte om det är stasen som har suttit och tryckt igen med just det, spikar jävla, in. Nej, fy fan. Hades. Det ser fan för jävligt ut. Alltså Hades, det är ju Norges... Best måste du. Det är, vad ska man säga? Så här, är det Norges Lord Belial? Ja, fast det är speciella sjukt. Du har ju inte fel. Men det känns som att det finns ett ännu bättre exempel. Jag kommer bara inte ihåg det. Men om man bryter ner Hades. Liksom, okej, okay, tidig norsk black. Jörn brände kyrkor med greven. Satt på kåken med greven. Liksom spelade Amputation med vad säger Mortal Fork. Liksom allting talar för att det här borde vara bra. Ja. Och det är så jävla dåligt och ingen bryr sig. Nej. Och det är som att de aldrig riktigt... lyckas träffa rätt heller. Liksom. Det är antingen... De har aldrig fått vara med. Nej, som vi sa i den här Lords of Chaos. Mm. Där är ju i princip alla med. Utom Jörn. Ja, men exakt. Det är lite märkligt. Ja. Det är kanske orättvist att säga att de är Norges Lord Belial. De är väl mer än Norges sakramentum. Jo. Ja, fast... Ja. Jag förstår vad du menar, även om jag är ju en stort far away from the sun. Ja, fast du är ju inte. Alltså, vad är det? Alltså, det kan väl inte hoppas vara. Alltså, sluta. Bäng i huvudet. Sluta nu. Det finns fan ingenting. Jag diskuterade det där tillsammans med en vän till mig i Göteborg som var mycket i kretsen kring Jon och de där. Ja. Och fan, är de... Tydligen, man berättade att de har fått någon slags revival nu, och det är bevis på att vilket jävla andefattigt band som helst kan tydligen åka snårskjuts på att de gjorde något för 20-25 år sedan. Vinterland skrev ju boken för hur man gör det. Ja. Vinterland är i alla fall en goda smak inte att släppa dem mer. Det är faktiskt en bra comeback. Ja. En comeback, men... Få bra betalt på någon spelning typ i USA på någon större festival. Och sen så lägger man ner och låtsas att det här aldrig har hänt. Nej. Men Overflash comebacken, den det är inte så ovärdigt. Overflash, det är så här, de och Mörkring har gemensamt att debutskivan är en bra skivan och sen så är det som ett fritt fall. Jag kan säga att jag aldrig ens hört grejerna efter Threshold to Reality. Ja, alltså den Silent Universe. Vi ser att den där Silent Universe, det är så jävla dåligt. Nej, ja, det kändes som det var lite... Sen så han gjorde ju en comeback igen då, så spelade in några låtar för typ 10 år sedan. Och det var ju alltså såhär pain metal. Sån musik liksom. Lite... Kan få höra din Aqua-imitation? Min Aqua-imitation? I am the Candyman. Ja, det är det bästa som Danmark har släppt. Ja, oh, inte fan är det Denial of God. Inte, fy fan Denial of God alltså. Folk vill, det finns, man, alltså det är vi, nu är brotryck, alltså Denial of God, för det första att mens fick släppa skivor är ju, det tyder på att vilket patrask som helst, det är ju omöjligt att inte släppa en black metal skiva. Ja. Men liksom Denial of God, och rätt för det så ramlar det över någon som, folk som säger att det här är bra. Ja. The Temple of Dog, vad fan den heter. Oh, vad heter den? Den heter Ghouls of Dog heter den. Jag har ju en skiva med den. Jag har ingen, för jag har inte betalat för den.
Och så vill jag ha fått den av någon så vill det med ont. Och varje gång man är där och fladdar runt det bokstaven det, då retar man upp sig. Men är det inte något jävla band från Danmark som folk försöker hypa upp nu? Jag har aldrig satt det jag avskyr på års bästa lista. Ja, men den är, det är jävligt bra. Folk sitter och funderar varför den här bloggen är liksom håller på förfall. Ja, det är rätt bra. Hatpastorna börjar lyssna på dansk black liksom. Ja, men det finns ju tidig, det är 80-tals black metal, danska Samhain som gjorde The Courier. Heter den demon, den är rätt hyfsad. I alla fall. Kan vi... Däremot så skulle jag hemskt gärna vilja ha Yggdyrkin dystertejpen, bara för att ha den. Mm. Ja, alltså jag... Ja, nej, men vi kan väl lika gärna prata om Olsen Brothers och Fly on the Wings of Love. Det var inte Olsenbandet. Var inte Apollyon från... Jo, Apollyon är ett bra riff. Jag har någon flyer från dem. Ja. Rätt onda grejer. Det finns faktiskt, jag tror det är Denial of God som skriver den, det fanzinet som heter Torpedo eller något sånt där. Jag har... Tornado, det har jag några nummer av, som är, det är riktigt bra tidning. Han har ju gett ut någon bok nu också där han sitter och recenserar film. Han är ju väldigt filmentusiast, men... Jag tror att det var någon The Night of God-snubbe som hade något projekt som Linköpingsborna svär vid. Och det är med tillsammans med Söderlund, Pjusans Söder, och det var något som hette Human Pesticide eller något sånt där. Men jag har aldrig hört det, hittade den någonstans. Jag har ju fan fan vad det då som, jag har ju någon grej som Söder gjorde med amerikan någon eller en kassett Goat Worshipper eller sånt där. Ja, det finns ett Goat Worship från... Ja, från Uppsala, men det finns... Nej, från Danmark finns det också ett. Okej. Okay. Det är Goat Worship från Danmark och Goat Worship från Uppsala, eller från Knivsta. Som är det uråldriga svenska folksägen, Alfons Åberg-riffet. När vi är inne på liksom Pounding Metal Productions som jag vet distribuerade deras demon, och då har vi ju kommit till en högst exceptionell intervju här med Oförmod anno 99 i tidningen Torture Scene, och jag kan citera några jävla guldkorn här. Tycker du om att brudar spelar i black metal band? Det gör inte jag. Vad det är fråga. Som den passiva och receptiva naturkvinnan är, duger hon ej till en roll som förkunnare. Hennes fullständiga naturcykel består i att vara en smutsbejakande sköka, den ena smutsigare än den andra. Och som det lägre stående djur hon är, skall hon förtryckas och förnedras. Det är Belfagor som svarar på den här. Min främsta inspiration till Oförmod är dock kontemplation av självdestruktivt slag. All sorts destruktiv verksamhet bidrar till inspirationen. Urinförtäring, masturbation till pornografi som innefattar tortyr och barn, självspäkning, självpiskning etc. Slutcitat. En politiskt korrekt historia. Hur skulle du vilja beskriva Oförmods musik för någon som aldrig hört det? Håll dig borta. Oförmod är inget vanligt band och definitivt inte till för vem som helst att avnjuta. Allt som gagnar det universella fördärvet i denna fjärde dimensionen av manifestationen, så och på djupare plan, är i min mening enbart positivt. Ty det är min herres vilja. Kaos från Assyria till Atstilut och omvänt om och om igen. Ja,
Alla satanister verkar tro, alla satanister verkar ha en egen ideologi om vad som är riktig satanism. Vad är din? Det sista det handlar om är individualism. Herren låter sig icke skapas enligt en människas ideologiska teorier. Detta är i allra högsta grad hädelse. Den som är seriöst intresserad av ortodox djävulsdyrkan bör kontakta mig. Så kan jag nog trolla fram ett och annat som bör tilltala vederbörande. Ett jävla drag. Ja, Black Metal, det har alltid varit sånt otroligt spann. Det är liksom från det där till att Lord Aruman går ut på Instagram och berättar att han har fått ett navelbrott. Ja, herrejävlar. Var det inte på tal om Dark Fury, var det inte... Jag kan skriva fram en gammal Blackmon-intervju där han går loss. Ja, det där är jag ordet jag visar. Det, ja, det är... problematisk. Ja, här, när vi talar om trollen så fick vi fram de här. Och då är det Lord Aruman som säger... frågan är, när och hur kom du in på att lyssna på den onda och mörka musiken? Kommer du ihåg när du typ lyssnade på metal första gången och tänkte att det här var min grej? Jag var runt 5 år när jag för första gången kände att metal var mitt kall. Det var Black Sabbath som väckte min musikaliska själ till liv. Det är ett band jag fortfarande har jävligt nära mitt hjärta. Därefter kom jag in på allt brutalare och mörkare musik och det ledde till att jag startade mitt första band 1989, Satan's Disciples. Och sen blev det Dark Funeral. Så det är navelbrocket. Det där är ju för övrigt en bild som Garnfaust är med på, tror jag. Och här får man då veta, favoritsnus, löselportion, generalsnus såklart. Och här duger bara äkta vara, inga jävla tamponger. Flurity, är det Norges sämsta bandnamn? Mork är ju... Alltså Mork, det, men Flurity är nog det som... Eller Flurity är det som är kanske mest irriterad. Ja. Som sagt, jag och Vidda distribuerade deras singel A Darker Shade of Evil. Av alla beskrivningar som någon någonsin har gjort på att beskriva en sångstil... När du sladdar ett parkeringsgarage. Ja, alltså det är den mest korrekta beskrivningen. Ja, det är en extrem sång alltså. Intensiv. Offensiv. Ja. Den förbannade skivan Min tid ska komma, den har man gjort många försök att lyssna på. Ja, jag har aldrig kunnat med att lyssna på den. Däremot den Black Snow-demon tycker jag är rätt... Den är ett snäpp över, det är som Isvind-demon. Det är inte så att jag kommer för att lyssna på den. Nifelheimen är vad det här inte på så ofta. Nifelheimen? Nifelheimen heter ju... Jaha, Nifelheimen heter den. Jag har ju någon jävla Isvind. Isvind är ju som kvist liksom. Det är ju, alltså... Svinbra. Jag kände mig faktiskt med en jävla idiot när jag gick in på skivbutiken där i Sundsvall på 90-talet och beställde kvistskivan. Och först fick kvist och han i kassan började ju fnissa direkt liksom. Och sen försöka avföra konsten till Evigvike liksom. Eller för konstigt man vill göra i video. Och han bara, men hur stavar man det liksom? Och sen fick man stå, det var så jävla smärtsamt. Ja. Men skivan fick jag. Och har lyssnat gott på. Jag har ju en teori om angående den skivan att det egentligen inte är en slutmix som släppte utan att det är en råmix. Det var faktiskt en av mina så här planer med att... hade en sån här hemlig plan när man signade med Avantgarde. Att möta upp med Mamarello liksom, för jag skiter fullständigt i om han kände liksom Euronymous och den då att han hade dejtat hon från som hade Misanthrope Records och sådär. Hette inte hon Diamanda eller någonting sånt där? Tiziana. Okay. Men hon kallades väl Diamanda. Ja. För jag vet att den dagen jag träffade Robert och första frågan, det kom inte ens vara ett hej utan bara how about that Kvist album? Yeah. I thought it was the epitome of Northern Darkness och sen så fan bara ta det därifrån. Jo. Ja. Nej, fan, hon Diamanda, Tiziana. Hon byggde sin karriär på Börsomskivor. Ja, det gjorde hon. Men nu är ju hon, jag lyssnade på en podd hon har som... handlar om livets slutskede. Hon har ju haft flera år när hon har
åkt runt i Indien och grejer. Hon har ju blivit en... Hon har ju blivit hindu. Och jobbar ju på något hospice, verkar det som. Men, har ni någon aning om hur det gick till när greven fick... När hon fick tillåtelse att släppa grevens... För att de måste ju ha betalat multum för det. Alltså. Ja, det var väl inte så många som ville befatta sig med det, tror jag heller. Men jag misstänker att hon tjänade bra för jävla mycket pengar. Hon fick ju, vad är det? 5 Bursum-skivor blir det väl, va? Ja, det är ju... Bursum, det som en gång var, Aske. Fast sen släppte ju hon på Split. Ja, Bursum, Aske och sen var det ju Filosofen, Vislysetar och Slidskjall för Daudi Balders. Jag släppte hon dem också, va? Slidskjall, fascist då. Nej, men det är faktiskt en jävligt bra fråga hur det kommer sig att hon på Misanthropy... Varför har man inte fått höra den historien? Hur fan gick det till? Ja, de hade rätt bra band signade Misanthropy, en hel del jävligt dåliga också, men Endura, Ein Sof... Amber Asylum gillade jag. Ja, Vedbuns Ände. Och där och... Beyond Dawn där fan. Ja. Nej. Alltså här är ju många band ni nämner som man bara känner till för man såg det på katalogen. Alltså. Ja, men de hade jävligt snygga kataloger. Alltså. Det var alltid en höjdpunkt när man fick både Cold Meat-katalogerna och Misanthropy-katalogen. Ja, vi sitter ju här i ett berg av fanzin som dödskommendanterna hade med sig. De har ju faktiskt kommit från ingen mindre än Möller i Pewison som har gett upp. Och de är ju i extremt bra skick. Ja, så ja. Det är ju... det är en frikostig donation till arkiven här, men det är ju till... det ska ju uppföras en marmorbyst över... Möller. Över Dutche Möller. Som tack då för donationen, men det är väldigt, ja, det är oumbärligt material faktiskt till min stora förtjusning. Tack! Va? Misanthropy Records, intervju. Jaha, i det här jävla berget utav fanzine vi har, och då menar jag ett berg, så lyckades dödskommandanten av en rent tillfället. Når den i höstacken hittar en intervju. Står det någonting om Börsum där? Börsum? Ja, det gör det. Så här står det. Misanthropy Records... Alltså vilken jävla tillfällighet. Ursäkta. Okej, kör då. Misanthropy Records started late 1993. Our first signing was Börsum and their album Vis Lysetaros was released by us in April 94. After this we released Det som en gång var, a previous Börsum album which was formerly released on 1000 copies in 94, and in early 95 we released Aske. Bla bla bla. Då ska vi se här om det står någonting. The very first signing on Misanthropy was Börsum. Was it hard to deal with Varg having in consideration all those problems that have surrounded him and so on? Any special reason for choosing Börsum for your first release? And have you had any problems with the fact that Börsum was connected? Have you had any problems with the fact of being connected to Varg? It was surprisingly easy to get the deal with Börsum. I approached him in late 93 with the ideas I had in mind to release his records. And after a few communications, we agreed on details and a contract was issued. I chose Börsum to start my label, as it is a band I have always admired for great unique music, creativity and individuality. And the fact that nobody wanted to release his works after 93 incident made me so angry that I decided to do it myself. It was for me the vital reason to start a label. I don't have any problems with being connected to Varg. There was some silly death threats and a bit of media interest, but that's all. Alltså, vad fan är oddsen
För att man sitter och har den här frågan. Ja, det är också. Och det var ju ett jävla... Okej, nu vet man ju det. Jag har lärt sig någonting idag. Ja. Jag hade faktiskt ingen aning om hur det gick till. Ska vara ärligt, hade jag faktiskt inte blykoll heller på att det var... Att börsen var först. Jag hade för mig att hon hade gjort någonting innan. Ja. Kanske hon... Rotten corpse-delen. Ja, men det brukar ju alltid vara så när man kollar på sådana gamla bolag. Så är det alltid något jävla slarv i början. Hade man inte så här Fafner och så här konstigt också? Fafner. Ja. Nej. Bizarre. På tal om Fafner så har jag ju haft kontakt med den mannen sedan 90-talet. Peter. Och han är ju lite som gubben i lådan. Han dyker upp med jämna mellanrum. Och då skulle du veta att dödskommandanten i sig är ju gubben i lådan som dyker upp i de mest obskyra och oväntade tillfällen. Köpte någon, alltså Nordic Vision 97, man satt och bläddrade liksom och så var han vinnare i Hagelas Rune Dance Avery, dödskommandanten. Ja, nej men Fafner i alla fall, han var ju hälsade på Karl Nachtserer i från Låström. Han var den som ritade Fafners logotyp. Okay. Som användes på Demon Trolls kust. Det går ju fan inte att se för den är så oerhört rasteriserad i layouten där som Svartvintras gjorde. Svartvintras, det är fjäder i hatten och legat på Svartvintras. Ja, men han är... Vi hade ju kontakt, han gjorde ju musik tillsammans med Steril Vrede då. Så de gjorde ju musik tillsammans i, fan kan det vara, 96 eller någonstans. Så gjorde de ju väldigt depraverad industrimusik ihop. Så han har ju haft kopplingar till Projekt Hat, Herr Fafner. Och det kom ut en Projekt Hat-box på Cold Meat Industry. Jag kommer inte ihåg när fan var 2003 eller någonstans, och 2002 kanske, som kom i en stor jävla res, eller i en sån här aluminiumportfölj med 6 LP-skivor och väldigt flådig historia, och då skulle vi sätta ihop någon musikvideo till Projektator, jag och Peter Fafner. Han jobbade på TV4. Okej. Och det var senast jag hade kontakt med honom. Och sen så bara så här, från ingenstans i fjol så hör han av sig. För att kolla hur läget är. Jag har försökt få tag i honom ganska länge för att prata. Men det visade sig att han hade kommit i kontakt med någon label som skulle återsläppa de gamla grejerna. Och sen skulle han väl även... Han hade spelat in något nytt material, men det... Det vill man inte höra. Det är, som är mycket annat så gör det sig bäst. Jag pratade med Natt först om det här och det är, vissa saker, i synnerhet Fafner, det gör sig bäst på en jävla demokassett från mitten av 90 eller något sånt där. Man vill inte höra hur det låter. Man brukar ju utesluta säga att demokassetter alltid är ju bättre. Eller rifftesterna, det är ju den riktiga versionen av en skiva. De här stora norska banden, ingen av dem demos. Nej. Typ Gorgoroth Emperor och sådär. Ja. Jag tycker tvärtom alltså. Jag tycker Emperor suger efter miniscenen i alla fall. Då kan jag inte lyssna på dem. Jag tycker personligen att Exequilibrium... det där... Egentligen så var de ju fritt fall, men helt plötsligt så hittar de ett fotfäste på den liksom. Olyssningsbar, och då är den ändå bättre än sista. Vilket var hette den sista? Prometheus. Och sen så någonting jättelångt och skitnödigt efteråt. Ja. The Discipline of Fire and Demise och sånt. Ja. Jag tror jag tror fan den nailade under titeln. Ja, jag tror det faktiskt. Fan hur fan lyckas du verka fram då? Ja, och då har jag inte ens hört den. Samtliga i det här rummet är ju svåra autister. Ja. Jag tänkte, vad heter de? Cardinal Sin. Mm. Har du lyssnat på den skivan någon gång?
Har ni lyssnat på den? Ja, jag kommer ihåg att jag fick några advance-låtar typ. Men nu är det kanske dags man gör en liten lyssning på Cardinal Sin. Vad heter minen? Är det Spiteful Intent? Kan ni heta det? Ja. Jag tror att om man går in på Metal Arca så är de fortfarande aktiva i Metal Arca. Ja, du vet, de repar varje helg liksom. Men de får inte ihop det. Ja. Regn och rösk, jackan ska på liksom. Ska väl gå och rep och köra en riff med, med Cardinal Sin. Ett band som jag tycker vi har spottat för lite på, det är Satanic Slaughter. Det var någon jävla på internet som skrev fan, den här pärlan avnjöt man i morse liksom. Så säger man ju. Vad var det? Banished from the, to the underworld eller sånt där. Fy fan vad dåligt. Satanic Slaughter, det är nog ett av Sveriges absolut sämsta band genom tiderna. För var, gick det inte runt någon jävla, apropå anti-flyers? Jo, jag kan ju tala om att jag var på väg, när det diskuterades Satanic Slaughter förut. Står du och leta anti-flyers? Jag vet inte om jag har varit. Men grejen är att jag fick ju då en, ja, jag har ju samlat i många år på anti-flyers. För det är, något, ja, det är ett fenomen som jag tycker är... Så... Tänk dig vilken extrem eloge det är för dig som människa har fått en anti-flyer liksom. Ja. Fast det är ändå liksom folk bara, du vet, ja, fan, jag hatar den här killen så mycket så jag tänker fan med skriva ner så här, 4-5 punkter, kosta på mig att kopiera upp det och skära till det. Det är det som är lite roligt med anti-mysterious flyer, är att allihop är välklippta också. Så här. Ja. Men det är otroligt genant också att sitta och dra igång antiflygare angående Cetarian ner Dark-twisten där. Alltså det är ju inte bra att dra igång, liksom illa nog att dra igång en fade när man bor i samma stad. Det är ännu sämre att dra igång en fade när man bor i samma bostadsområde. Nej, vad tider. Ja, sån här. Nej, men jag har en ganska diger samling av antiflyers. Då är det dels inom... den här tyska black metal-maffian. Ja, jävla drag. Och där var det ju då... Det var ju mycket infiltratörer och informatörer. Alla möjliga råttor. De listade. Och, jag har några flyers där det är... Jag tror det är... mycket anti-nuclear blast. För att de är... Ja. Mainstream sellouts. Ja. Eller det är väl Davidsstjärnor som är överstrukna och det är... Så, men i Sverige då så har vi ju en hel uppsjö med anti-satanic slaughter flyers. Med rätta! Och det här var ju någonting som man påverkades ju undermedvetet av det här. För det första, okej, det var ett jävla pajasband. Ja. Kanske den fulaste logotypen någonsin. Bara den i sig är ju fan berättigande med ett nackskott. Tveksam historik också. Ja, det är så här typisk jävla historierevisionistisk historieskrivning. Att de skulle vara några legendarer liksom. 80-tals pionjärer. Ja visst, möjligtvis kanske några blåsta jänkarsvin. Ja. Gick på det där. Det stod de på Necropolis va? Ja, och det var ju enda anledningen till att de fick det. Men de här flyersen i alla fall, undrar vilka som kan ha stått bakom dem. Men de gjorde ju några svar också som var jävligt roliga som jag också har. Och jag skulle ha tagit med mig pärmen med flyers. Men jag hittade inte igen den. Men jag ska komplettera med det. Vem fan var det som skickade mig den här Lukenborg-statementet när de vet, gör en anti-insändare? Det är som ett jävla dagens ris. Ja, men den har jag ju här. Det är så jävla... Och ganska lång är det. Ja. Då är det den här snubben från Lukenborg. Han är fan inte glad på Vidda. Vad är Vidda gjort då? Nej, men blåst då. Blåst då, vad pengar då. Han sköt hela Lukenborgs karriär i sant liksom. Ja, fan var det när Lukenborg var på tapeten senast. Ja, har de någonsin varit på tapeten? Nej, men det är så här att den snubben, Joel Pelmerinne, kommer ihåg att han hette. Han var ju hit och hängde med mig när vi var, ja, båda han och jag var i 12 åren. Då hade han en
en farbror eller något som bodde i Korsta. Jaha. Så okay. Han kom hit och vi umgicks lite och sådär. Han gjorde ett fanzin som heter Pestilentia. Som jag har kvar. Ett litet A5 fanzin. Bra grejer. Sen gjorde han det här fanzinet. Total Death. Rotten Evil. Jag måste gå och ge hundarna mat. Så vi tar en liten paus. Säg ingenting viktigt. Nej. Här får ni en fet liten låt medan vi tar paus. Sverker Vidda Vidgren, han drev ju Kadla. Kadla Communications. Kadla Communications. Där var jag delaktig också. Ja, jo, minst sagt. Och han hade i alla fall ett kontor mitt i centrala Sundsvall i busskotshuset. Bekostat av TBV. TBV, ja. Där, i det där kontoret, jag lyckades ju mer eller mindre utan att förankra det här med... Med Viddar och så såg jag till att tjuvlåna Kadla-kontoret när jag hade bjudit upp Thomas Karlsson då för att vi skulle ha en workshop i mörk magi där i Bussgods gamla konferensrum då och
Det var ju en jävla bråkig skara av folk som dök upp. Bland annat... Belial utan svans. Mm. Ja, den ökände sataniske Lars-Åke Crowley Wikström. Ja. Från Stöde. Jag vill ju tillägga en sak i det här som det slog mig nu. Jag har ju varit praktikant på Kadla. Kan jag tänka dig den nivån utav arbetsförmedlingen, blåsning det var alltså. Ja, och du vet att Heider han var något liknande. Ja, för han fick ju uppdrag att recensera alla olyssningsbara goth metal skivor som kom in till kontakt. Det kan han gå på. Det kan han ha gått och väl. Nu vill jag höra Lukenborgs. Ja, Forau. Tänk dig själv, de startade bandet Lukenborg. De fick ju en jävels logga också ifrån Kristoff. Så de kan ju inte bara byta namn efter den loggan. Så tänk dig själv, Lukenborg och så släpper de demon Forau. Det är som att de var med i svenska mästerskapet och fattar fel beslut liksom. Hur gamla var de? Jag är ju bekant med de gamla Beltane. Beltane the Swordfish Trombone. Swordfish Trombone. Och jag talade ju med David som spelade med det bandet. Va fan vad han hette? Ja du. Andra var ju Apgar. Apgar och Dorlat. Dorlat var det Dorlat precis. Dorlat och Apgar. Och till historien kommer då att han har hotat den här, någon i Lukenborg med ett paraply, fick jag höra. Alltså, Lukenborg-folket var lite skraj för Åtvid. The Sick Horde of Åtvid. Som spred terror och våld i sitt... sitt habitat. Ja, och det var... Ja, nu fan var de... Nej, det var sjukt band. Swordfish Trombone. Ja, men... Titel. Men ja, för att återgå till delar. Lukenborg här, han skrev ju då fanzines också. Ganska driftig grabb. Det Pestilentia-scenet, bra. Och sen gjorde han då ett som heter Total Death Mag. Och inte så jävla tokigt. Enda numret, mig veterligen, Destroyer 666, Impurity. Sen är det ju lite reklam här då för Tobias Sandell, till Linköpings karaktär. Han som hade Circle of Tyrants, hette det, med Muller. Och sålde tischen. Det är väl så att egentligen alla i Linköping är en jävla karaktär alltså. Ja, han hade ju RBMK, gammal dödsindustriband. Okay. Och, i alla fall, det är liksom... Ja, Grand Belial's Key var med i den här blaskan. Mm. Som jag tycker bra om. Aborym. Root. Och Pagan Rites. Någonstans här ska vi då hitta den här anti-vidda... Okej. Här. Okej. Rip of Reaper. Kadla Communications. Sundsvall, Sweden. A warning goes out to all serious actors within the underground for the Swedish so-called label magazine Kadla. Not only do they release lousy tapes and magazines, but they rip off people as well. Testimony number one. My former band Lukenborg. Rest in peace. Yes, rest in that peace. Rest in power, kanske. Oh. Was offered to participate on a compilation CD due to release in 1998 by this company. We paid 900 Swedish crowns, around 90 US dollars when writing this, to be featured with one song of ours. Well, 3 years have passed and no damn compilation CD in sight. And neither has any money been returned to us. I recently saw the website of Kadla Communication has been closed as well. So no wonder if the whole damn company has gone bankrupt. After all, it was 3 years ago since the latest Kadla issue was released. Kadla Communications is or was run
by no else than Sverker Widgren, who is also a member of Swedish Diabolical, having a CD called Synergy out on Scarlet, Italy, where he goes under the name Vidar. Conclusion, do not support Diabolical either. Ja. Mm. Men undrar hur länge sedan det var som man beblåst på. Det liksom, de var väl minst 4 i Brukenborg. Ja. Det är 900 spänn. Ja, det är 230 spänn per skalle lite grann. Ja, i ett tag, liksom. Ja, det är ju... Ja. De där pengarna, jag kan se det framför mig hur de omsattes i Arax-bollar och fällekjol. Wolfsbane-vinylen. Ja. Jag skulle säga så också att Vidda, vad heter studion han har nu? Wing. Wing. Var det, ja. Han hade ju den, han delade ju med Necromorbus jävligt länge. Mm. Och sen så har han startat eget nu då, Wing. Ja. Ska du ha bra ljud på skiva, spela in och så vidare. Ja, fan, Vidda är guld. Ja. Lukenborg, vad heter Lukenborg? Det var väl så här Luxemburg fast med ett annat namn, va? Ja, du... Nej, jag tror att det skulle vara någon så här mörkborg eller att det skulle... Betyder... Som dimmiga borgen kanske? Ja, dimmans borg. De hade någon sån idé. Nej, ja, det är Linköping alltså. Vad skulle du säga, hoppas du? Vad fan hette det där jävligt konstiga projektet? Jag tror aldrig riktigt det släpptes. Men det var typ som ett ihopplockat all-star-band inom väldigt många snuffar. Asterixer. Där det var folk från Morifade och Martin Hallin som skulle varit ihopsatta som något Spice Girls för att göra typ symfonisk black metal. Det var Bure Bödel som skickade det till mig här om någon gång. Tänkte på Wehrmacht nu. Nej, det är inget sånt känt. Jag hade aldrig hört talas om det. Jag kan snoka reda på det igen. Det var ju inte synd, för det här var ju helt omedveten en Linköping-special. Nej, men fan alltså... All heder till Linköping. Jag har lärts upp av Linköping indirekt. Dels genom Roger Carmonic och hela Cold Meat-svängen, men också genom Linköpings black metal mafios. Vi kan väl snacka lite skit om Berghelmer. De så. Berghelmer, det var ett jävla sugband. Berghelmer, kommer jag ihåg. Det enda som Berghelmer har going for dem på Receive the Black Flame där, det är dels att titeln är ganska bra och sen så är namnet Berghelmer, det var ju någon som var ju tvungen att knipa det liksom. Men alltså omslaget till Receive the Black Flame, den där slickande gudinnan som går i skogen som gjorde de miljoner liksom. Det var nog någon snubbe, kan heta Tobbe, som spelar i Berghelmer. Tobbe Leffler? Ja. Han är jävligt trevlig. Han skickade, jag har aldrig hört någon skiva eller något med dem, men det var det Goetia, det fanzinet, kommer jag ihåg att jag läste en intervju med Berghelmer i, och då fick jag en tape med, och det var bägge Berghelmer-demosarna eller något där, eller vad fan det var. Det var väldigt mycket låtar i alla fall. Men okay, ja. Det är det enda jag har hört med, och det minns jag som rätt bra. Det var liksom ingenting som stack ut. Låg inte de på såhär Kakopfonus? Den jävla göken som var det. Han har ju... Det var Addy Poker kanske. Ja, det var bättre Kakopfonus. Den jävla... Han som har det skivbolaget ska jag ska... Ja, det tycker jag du ska göra. Ja. Vad har han gjort för vecka denna? Ja, nej, men det är en lång jävla historia, men han, av någon jävla anledning så har han ju köpt upp eller snott åt sig rättigheterna då till en inspelning med ett band som heter Slave State som jag skulle ge ut. Jaha. Det här bandet bestod då av Michael Moynihan från Blood Axis och Thomas Thorne som hade ett band som heter Electric Hellfire Club. Men det här var innan det. Då hade de då en slags social-darwinistisk power electronics grupp som heter Slave State. Wow. Och de gjorde en Europaspelning i Belgien 1988 som heter The Theory and Practice of Hell i Antwerpen.
Då hade de råkat göra hål i stället de spelade, det heter Club Moral, som var en slags spelställe och allmän hög borg för industrimusik i Europa på den tiden. Men de hade råkat göra hål i ett golv i en jävla rum där och hittat en stor ett stort underjordiskt rum. Så de slog upp hålet där och vi kör spelningen här. Så de klättrade ner, skickade ner hela jävla publiken på kanske 20 pers på stegar och ner i det här, i den här dödsfällan. Där Slave State spelade och hade en någon så här BDSM läder profil som kallas Cervex 23, som var väldigt känd för att göra sina läder hantverk, hade gjort skärp åt dem då. Och jag har fått det som Michael Moynihan använde under den här spelningen. Mm. Men de var ju skinheads bägge två och körde ju, det var ju väldigt hårda teman och brutalt som fan. Och i publiken för de här så var det två stycken Sundsvallsbor som gör det hela lite intressant. Ingen mindre än Harry Honkaniemi. Självklart. Harry Honkaniemi och Bajskrille. Jaha. Hade då hamnat på den här spelningen som var bland de 20 personerna i publiken. Och Harry var så jävla eld och lågor av den här det här framträdandet, att han tog fram en mattkniv och skar in Slave States logotyp i sin överarm efter spelningen. Det här är ju väldigt mytomspunnen spelning, med fotografierna från den fick jag av Harry då, så enda dokumentationen förutom den här jävla inspelningen som den här jävla fittan Kakafonos. Ja. Alltså, det är som kvar bolaget. Jag vet inte. Nej, men han verkar vara en sån här opportunist. På tal om att göra sig förmögen, han släppte ju väl Cradle of Filth han släppte. Men han släppte väl, visst hade han Candlelight också. Nej. Nej, han släppte Cradle of Filth. Men vad fan Abyssos slog vi på Kakafonos. Ja, precis. Det var Abyssos och Cradle of Filth. Han gav ut jävla solkig vampyr. Det är nog lyckas. Ja. Hecate and Throne var säkert också signad där. Ja, bara en jävla piss. Det hade kunnat vara. Men i vilket fall så vägrar han ju släppa från sig den här. Första gången jag skulle ge ut den här inspelningen med Slave State var typ 99 eller något sånt där. Då skulle jag hade fått rättigheter från både Michael Moynihan och Thomas Thorne. Ja, men det är okej, ge ut det liksom. På kassett. Nej, och då fick jag han som arrangerade spelningen, eller paret och Club Moral, att gräva fram det i sitt arkiv. Då visade det sig att det var senarmusik på bandet. Och sen så har det liksom varit alla möjliga jävla grejer kring det här. Och så tänkte jag, äntligen så kanske man får höra det här i alla fall. Nej, det är en kille som kallar sig för Frater Nihil som sitter på det där. Fick jag höra på några år sedan. Och nej, fy fan alltså. Just därför så ska han få sin jävla... Ja. Hör du det, Frater Nihil? Ja. Du ska... Hör du vad fan jag säger? Du ska donka... Fraterfittan på det, fattar du det? Jag vet inte, men jag antar att han har sagt starta kakofonas igen och ut allting på återslag. Ja. Jo, det är väl mycket pengar. Det är det som är så sjukt. Man förstår ju inte hur mycket jävla flos det finns i den där branschen. På allting som någonsin släppts återsläpps ju igen. Ja. Och det ena dummar den andra, och höjden av dumhet är ju den här 19-kassettboxen med The Section. Det är ju faktiskt så här att nu återigen kommer han ju tillbaka som en jävla gubben i lådan igen. Och det är ju att jag tar ju faktiskt hellre den här The Section-boxen än Thulian Mysteries-skivan. För alltså... Jag har ju naturligtvis den skivan, och kom ihåg först, jag köpte den när jag fick hem den.
Så jag måste slå på den här skivan i bakgrunden när jag sätter upp belysning på mina bokhyllor liksom. Ja. Så jag stod där och lekte arga snickaren. Och jag höll fan på flyg av stol. Det är en ojämn skiva. Det finns kanske inte guld, men... Ja, det är fan rätt schysst att låta. Det finns en del bra material på, men sen så finns det också helt avgrundslikt krafs. Ja, alltså det är också roligt att återigen grevarna bara, nu har jag lagt ner Bursum, liksom. Det blir ingen mer Bursum. Och det vet vi ju allihopa det. Alltså att när ett black metal band eller ett metal band överlag lägger ner, det är ju ungefär som när en wrestlare går i pension. Att det betyder ingenting. Utan han kommer stå där greven vet, med familjen, så kommer det bara upptäcka fan det läcker in på taket till skjulet. Ja. Fan. Nej, gå upp på vinden och hämta gitarren. Det får bli en platta till liksom. Det är bara så det är. Och då kommer ju han dessutom att säga att I never said I would cancel Bolson. Ja. Men jag kan tänka att han gör en förmögenhet på bara merchen alltså. Du hade väl spelat hans rollspel va? Ja, jag har det. Och det är ju också skrivet på henne. Ja. Är det bra eller? Ja, ganska bra. Jag har aldrig spelat det. Visst har det ett sånt här, på tal om bedrövliga namn. Är det Nilfarog eller vad fan? Nilfarog. Mythic Fantasy Roleplay. Ja, oh, gud. Ja. Ja. Milf. Milfar. Han är ju stulit extremt mycket för märk på RuneScape eller vad fan heter. Men, och sen så finns en del extremt grumliga grejer såklart. Men det var faktiskt mycket, mycket. Han har ju lagt ner en jävelsk tid på det. Ja. Så det här med liksom, på den tiden han hade en YouTube-kanal när han gick runt och sköt att han gjorde så jävla mycket på gården. Ja. Det fanns nog ganska många timmar över på dagarna. För det finns ju 7000 tillbehör till det. Ja, ja allihop. Ja, men det är ganska... Jag fick ju tag i... Jag har ju komplett av som tidningen Filosofen som har publicerat från Kåken. Filosofen, Aske och Burning Ground. Det är bara lite artiklar från greven egentligen i den där. Men det är ju mer en karaktär som heter Vidar von Herske. Eller heter. Han heter Ray Williams också. Som också råkar ha samma postadress som en viss Bergvikenes. Nej, men det var han som var fransmannen som skötte allt när Vikenes satt på Kåken. Ja. Och... De här hittar man ganska intressanta grejer i. Det är mycket om... Ja, det är Order of Nine Angels, det är... hedendom, allt möjligt. Det är liksom... Ja, Michael Moynihan skriver massa artiklar i dem och sådär. Men de har ju även skrivit mycket om black metal-kulturen. Och det finns ett nummer som... Det är liksom ett enskilt nummer som heter Gjallarhorn. Där man får följa Ray Williams, a.k.a. Vidar von Herske, under sin första Norge-vistelse. Ja. Och då sitter greven redan för mordet, tror jag. Och han hälsar på Satyr och Samot samt Fenris. Och det här är ju precis innan alla tar avstånd ifrån... greven. Och jag kan säga att de uttalandena som Satyr, Vongraven, gör där, ja. De, han säger i slutet av texten att han vill dra tillbaka den här intervjun. Men det tänker jag inte göra. Vad säger han då? Ja, det är nyfiken. Det är ju, jag har inte allt i huvudet, men han säger ganska så... känsliga saker idag. Ja, det kan jag. Alltså, jag tänkte på den gode Satyr här. Jag fick ju höra, det var ju någon som hade gjort en intervju med Fenris och som så bara innan de drog igång intervjun så sa de, var någon som ställde frågan, hur är det mellan dig och Satyr nu då? Ja, då sa ju Fenris att han hatar han så mycket att bara han ser hans namn så förstör det hela dagen. Ja. Liksom. Och då låg ju ändå Darkthrone på Moonfog. Det finns ingenting som är mer Moonfog än Goatlord-släppet. Alltså, Goatlord. Omslaget, bara konceptet bakom den. Alltså, du vet. Ja. Det är en bra platta, tycker jag. Aj.
Den har en jävla speciell stämning. Den är udda som fan. Störde mig att Satyr tjatar sin... För han kör väl någon sån här gästsång. Ja, naturligtvis. Samma sak när han var förpesta Thorns skivan där, helt onödigt. Ja, nej, men för att fortsätta tala om Goatlord så finns ju... Amerikanska Goatlord, ja. Som jag älskar. Jag har alla deras, demos och skivor. Fantastiskt band, likaså NME, som gjorde Unholy Death. NME? NME. Deras sångare mördar sin morsa med en sax eller något sånt. Men Goatlord, de var ju liksom black metal när det är som bäst. Och deras en medlem fick en sån här riktig jävla mättpsykos och sköt ju ihjäl ett barn, barnets mamma och sen sig själv. Det är så att det finns en tidskrift som heter Transylvania Damnation. Och det är en eminent publikation som skrevs av Tamas från Niflheim. En jävligt trevlig tidskrift. Han gjorde några nummer, om någon råkar sitta på andra nummer än nummer 1 och 3. Så får man ju byta till sig med mig. Men i nummer 3 så finns det då Love Poem för Elisabeth Bathory. Och det är någonting utöver det vanliga. Kneeling under gold stones, hidden torso bent to the ground. I offer my soul to you, Countess. I will brave your hounds and thorns. I offer my blood to you, Countess. Love me, my peel. Wrap the braid slowly. I take force by necessity, not by pleasure alone. Braid my hair. Do you truly love me? Hanging from the ceiling. I inhale slowly and deeply, letting the hunger rise again. I offer my body to you, Countess, bent to the ground. Bent by devotion, naked before your stone throne. As your pale glove strokes my hair, whipper, yes, the pale one in the corner. Are you scared of me? Your fingers are nimble with you. You will sleep with me tonight, yes. Blood sliding down the north mirror and break me. Naked, you sat naked to me, carriage. The dogs are running to taste your most lips. You will all thank me with flowers and kisses when I return for saving you from impurity. Det var min nya ringsignal. Ja, jag håller ju med. Alltså, det här ska jag ha som min nya sms-signal, tror jag. Ja, det var varenda ord precis. Ja, nej, men vilken jävla tidning alltså. Ja, den där var extremt. Det första numret är helt makalöst. This issue is dedicated to the goddess of perversity. All my blood is for her glory. Mm. Det är, ja, Sutra Gryptor. Och vi har Ymer och... Ja, här har vi lite energumen. For much people, black death metal is only fun. They don't believe in that they play. You mentioned Belzebub as fakes.
What would you do if you met them on a gig? Or just in the street? Would you hit them? Yes. There is actually such scum on the face of the world. But here in Norway we have already got rid of the fake bands Energumen and Belzebub. Energumen was not only fake, the guys still are. But the music sounds like retarded kids are playing on their $20 instruments. Here in Norway, it is not easy. I would say impossible to survive as a fake. Mm-hmm. There is a very strong bond between the true evil ones. So you will be frozen out soon if you try to enter our domains as a fake. But vem var som har skrivit det? Det är alltså en slave. Och en slave, för Belzebub vart ju Einherjer sen. Och en slave var väl, och är väl, polare med Einherjer. You asked me what would I do if I meet the Belzebub guys. It depends who of them is that. The leader has not so brains. Okay. Lots of muscles. Friends in the town. So if we should take him, it would be 50 against 1. So he would not dare to revenge. We are warriors, but not stupid ones. But we will crush the other freaks. We will crush the other freaks soon. Fucking posers without brain. We will let the trilogy of darkness crush them. But no man-to-man shit. Weapons rule. Det är ju egentligen helt skamligt vad usla ett slädda gott har blivit. Mm. Ja, nu är det ju fan. Alltså den jävla låten Issa. Det är folk som gillar Issa. Det är sådär folk som tycker Too Old to Cold är den bästa drag från låten. Liksom. Ja. Det är ett jävla patrask. Ja. Det är riffraff. Ja. Slödder. Man skulle ju fan... Sen så om man hade en nacke. Mm. Ja, det är för jävligt. Ja. Det är som en mardröm alltihopa. Ja. Nej, för fan. Och med det tror jag väl... Ja, jag tror det är ganska... Jag tror vi rullar av. Är det... Vad är klockan? Jag undrar om man ska gå och köra en pizza. Ja. Det låter som en bra idé tycker jag. Jag går och tar en hamburgare kanske. Vad känner du för det? Hamburgare lät gott. Vart ja. Käkar man det då? Här nere. Sibylla. Ja, men det var allt för ikväll va? Ja, det var allt för ikväll. Ja. Ska bita f***an av dig ja. Jag har varit med. Oh!
Dark Castle, Occult Carol sounds. Women are crying, but they are satisfied. Elizabeth didn't sleep tonight. She exorcised her youth by her own eyes. Dead girls are shampooing her. On her deadly magic circles lines, she pricks needles under ladies' nails. The frosted bodies buried alive. Oh, how I love to feel your breath. I love to be the lover of death. Desires come true. Evil prayers heard by Elizabeth Bathory, the Countess of my fire.